Första spadtaget togs för 2 år sedan. På torsdagen fick de 200 eleverna på Malmö idrottsgrundskola inviga Hyllebadets bassänger. En av dem är Anna Grahovac som även tävlar för Malmö kappsimningssällskap. Jag tyckte det var jättebra. Det var mycket fint. Det kändes stort. Alltså det kändes... Jag vet inte, det kändes typ mäktigt eller så. Det var... Man kan tänka sig att tävla här, så det är härligt. Man brukar säga att det finns snabba och sörliga bassänger. Och denna är snabb bassäng. Det känns skönt.